Den här veckan har vi minisession i Bryssel och det betyder att vi ska fatta några beslut och ha några stora diskussioner, alla parlamentariker tillsammans. Och vi är ju rätt många, 751 stycken om alla är närvarande. Vi åker ju nästan en gång i månaden till Strasbourg för att ha våra sessioner, men de räcker inte till för de beslut som vi behöver fatta ibland med kort varsel, och därför så har vi också sådana här minisessioner. Idag tror jag att sessionen kommer att handla väldigt mycket om ett tal som Jean-Claude Juncker, kommissionens ordförande, ska hålla. Där han försöker tänka högt om vad EU-samarbetet ska handla om framöver. Det kan säkert bli intressant, men det kommer inte att fattas några beslut. Ska man ha ett mini-EU som fattar beslut om väldigt begränsade saker? Ska man ha ett EU där man fattar beslut om en massa sånt som vi själva brukar vilja besluta om hemma i Sverige? Eller finns det någon slags medelväg? Han vill sätta igång den diskussionen. Vår andra diskussion kommer att handla om the gender pay gap, alltså löneskillnaderna på europeisk arbetsmarknad och på nationella arbetsmarknader mellan kvinnor och män. Där kommer vi att ha en diskussion, och tanken är naturligtvis att den så småningom ska leda fram till att man vidtar åtgärder som innebär att vi får en rättvisare ordning där kvinnor inte har med automatik lägre löner än vad män har.